Bra Klara! Och bästa åket hittills. Noge. Det går att byta om, ja. Ja. Joel, det filmar vi. Vad sa du? Nu filmar vi så får han åka filmåk. Ja. Hallå, vad ska filma? Isak! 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 Johan har startat.
bästa Åke! Mycket bättre, Johan. Håll lite avstånd nu på alla åkare. Jag hinner inte med en film alla. Jag kommer in den nedre delen. Bästa åket idag. Ännu rakare.